Och jag lämnar över ordet till Maria. Mm. Och då har jag ju en punkt på... Det är Annie Lööf. På uppdrag, eller med, Christer har bett om en dragning av Haninge Ankers skuldsituation. Hör ni mig så här, eller vill ni att jag har högtalaren på? Jag trycker gärna en knapp. Först så vill jag nämna att det finns, om man har sån tillgång att man kan se deras... om man har tillgång så att man kan se deras eventuella fakturer som är i aktuella hos oss, så vill jag börja med att berätta att det finns två fakturer för 2013 som man kan tro, om man har den tillgången, att de är obetalda. Men de ingår i själva avbetalningsplanen som de har med oss, med kommunen. Och betalas då successivt varje månad. Men det ser man inte på utdraget om man skulle råka kunna gå in i kommunens betalningssystem och titta. Sen finns det tre fakturer från juni som omfattar ungefärligen 385 000 tillsammans. De tre fakturerna är inte betalda och har gått först till Svea Ekonomi som är vårt inkassoföretag. Och därefter till Kronofogden. Och tillbaka till Svea Ekonomi med anledning av att man inte har hittat någon delgivningsbar person. Sen finns det också några fakturer i oktober som är obetalda. Och då har ju i kontakt med föreningen då, så visar det sig att de själva är ganska milt uttryckt förvånade över situationen och har inlett en liten egen utredning hos sig vad som har gjort att det här inte uppmärksammats då på det viset som det borde till styrelsen. Det de då har tydligt berättat är att de nästa vecka kommer att betala de här obetalda fakturorna från juni och juli, alltså de här 386 000 som jag nämnde, som är från i somras. Och de ska naturligtvis också så fort som möjligt betala de som ligger i oktober. Men då är situationen vad det gäller oktober att man har ett sådant system att man månatligen betalar lagen till kansliet, om jag uttrycker det enkelt nu. Och då har man inte riktigt likvida medel liksom mitt i månaden, utan mot slutet av månaden när alla lag har betalat, det är då man har möjlighet att betala sina fakturor. Och med anledning av det så har vi haft ett möte redan i början av sommaren med Haninge Ankers, där vi i ett gemensamt möte bestämde att om det uppstår en sån situation så ska de snarast kontakta vår ekonomiavdelning så att man då kan skjuta fram betalningsdatumet en vecka eller om det möjligen behövs 10 dagar då, för att undvika den här att det ska gå till Svea Ekonomi. Och det är ju då, fakturorna går ju utan att vi som förvaltning eller någon annan förvaltning blir tillfrågad om det ska gå den vägen, utan det sker ju matematik och lika så vidare till Kronofogden. Så att det kan ju jag känna mig kanske lite besviken på, att man inte har agerat så som vi faktiskt kom överens på det här mötet. Och ska jag på något vis skuldbelägga oss själva, så kan man ju tycka att vi borde kanske haft en bättre uppföljning då av att de faktiskt var obetalda. Samtidigt så kan jag ju säga att vi fakturerar ganska många föreningar, och skulle vi ägna oss åt det skulle vi inte hinna med så mycket annat än att följa det. Men just i det här fallet så kanske vi får utarbeta en sån rutin. Eller helt enkelt göra det framöver för att vara säkerställda och att det funkar. Vill du fortsätta? Christer? Ja, ordförande, jag tycker det verkar väldigt allvarligt. Dels i och med att skulden var, sades det till oss tidigare, 700 000 drygt som man har avbetalning. Nu redogörs 386 000 och sen säger man i oktober obetalt. Vad är den totala summan egentligen? För jag har uppgifter om att den totala summan är väldigt hög och jag skulle vilja veta hur hög den är. Ja, 1,2 miljoner totalt.
Från vilket datum då? Från nu, eller hur menar du med vilket datum? Ja, jag menar så här, skulden har ju ökat hela tiden. Mm. Jag tror att om man pratar, för vad sa du, en summa? Nej, jag fick summan av er. Ja, nej, för att jag tror att man har pratat om en högre summa och då räknar man in de här fakturorna som avser 2013 och som ingår i avbetalningsplanen och som man ju sköter helt som man ska. Men siffran vi fick nu var över 1 miljon. Mm. Och det här menar, det är ett läge som vi inte kan acceptera. Vi hade en diskussion inför förra nämnden och då lovade man att till den här nämnden skulle då Haninge Ankos komma hit. De är inte här och de menar som så att det är en ideell förening som givetvis är suverän att själv fatta beslut. Men är man inte beredd att komma hit och redovisa för nämnden hur förhållandena är, för det är skattepengar vi ligger ute med, då ser jag väldigt allvarligt på det här läget. Jag tycker vi ska ge dem en chans att få komma och redovisa. Gör de inte det så vill jag att kommunen försätter Haninge Ankos i konkurs. Man beter sig inte så här emot allmänheten, för det är skattebetalarna som betalar och skulden har accelererat. Ja, Christer, bara för att backa bandet först, så på det mötet där vi sa att Haninge Anker skulle komma hit, sa du, så delade jag inte den uppfattningen, utan vi skulle få en redogörelse från förvaltningen. Jag kan inte minnas att vi överhuvudtaget har bett Haninge Anker att komma hit. Däremot så vet jag att frågan ställdes under dagen idag och då hade de svårt på kort varsel. Men att under nästa vecka så kommer det äga rum ett möte där jag också är inbjuden med förvaltningen och deras ordförande och deras chefskassör av den här frågan. Det är naturligtvis allvarligt, Christer, och jag delar den uppfattningen. Och har personligen själv varit i kontakt med ordförande i föreningen som också är lika chockad över de här delarna. Och de har under helgen haft då en internutredning snabbt. Och den kommer vi att få redovisad för oss under nästa vecka. Det viktiga i det här, det är naturligtvis att det här sköts. Jag kan också ta på mig naturligtvis en del av ansvaret att vi borde ha en bättre uppsikt på de fakturorna och de rutiner som gäller när fakturor går iväg till betalföretaget via inkasso. Och hur vi handlar det. Det kan vi ju titta på i ett senare skede. Det viktiga i den här frågan är att det är 800 barn som måste kunna bedriva sin verksamhet den här säsongen ut. Det har vi ett ansvar till att se till att det görs. Men vi ska också inte dra förhastade slutsatser förrän det här är rena genomgått. Jag hoppas ju naturligtvis på att vi får en bra dragning under nästa vecka från både ordförande och deras chefskassör. Är det så att vi på något sätt inte är nöjda med den, så vill ju vi att de öppnar sina böcker. Men de ställde sig absolut inte ovilliga till ett möte, utan tvärtom så ville de själva tillhandahålla det möte. Och han kommer jättegärna att medverka på nästa AU-möte också. Ordförande, förra AU-mötet tog jag upp att jag ville ha Haninge Ankos till föregående nämnd. Då sa ordförande att det är för kort varsel, men till nästkommande nämnd kan vi se till att de kommer. Precis så sa ordförande vid förra arbetsutskottet. Och i det läget så hade jag förväntningen givetvis att de skulle komma hit. Och då när jag finner att de inte är här så måste man också ställa sig några andra frågor. Jag skulle vilja att ni för upp då, eftersom vi i opposition inte får vara närvarande när ni träffar Haninge Ankos. Och det är det att de öppnar upp det hela för våra revisorer i kommunen. De är en ideell förening, så de är suveräna att själva fatta beslut om. Men det här är allvarligt. Det var 700 000, nu är det över 1 miljon. Och det går inte åt det hållet om det är så att man avbetalar en skuld. Då ökar inte skulden. Och jag skulle vilja att våra revisorer, våra auktoriserade och de andra, får tillgång till Haninge Ankers och gå igenom det här, eftersom kommunens skattebetalare ligger ute med väldigt mycket pengar.
Jag är fullt medveten om att en ideell förening kan säga som så att vi har inte med den att göra. Det är bara till för medlemmarna. Och ger man det svaret, då vill jag att man försätter verksamheten i konkurs. Raimo Svensson? Ja, ordförande, jag delar vår ordförande och andre vice ordförandes oro över situationen för Haninge Anchors. Men låt mig ändå säga så här, att det viktigaste är väl att frågan blir löst. Och då har jag förstått att ett möte nästa vecka äger rum, och då kan man få fram de uppgifter som behövs. Att säga till dem att om ni inte kommer till oss vid ett visst tidpunkt, ett visst datum, så försätter vi er konkurs. Det tycker jag är att gå lite väl hårt fram i det här läget. Och för andra, rent formellt sett, det här är en informationspunkt som vi inte ska fatta ett beslut annat än att rapporten läggs till handlingarna. Vi kan inte fatta några som helst beslut i övrigt på det. Men, och då är det frågan om hur ska vi då förfara när det är ett sånt allvarligt läge. Ja, då kan man springa iväg och fatta en massa beslut på kanske osäker grund istället för att få klart för sig. Och jag tycker att det är väl viktigt att vi klarar ut det här, och sen får vi se när pappren ligger på bordet hur är läget och vad kan man då göra. Så att jag tycker att än så länge kan vi sitta still i båten, men det är en djupt allvarlig situation, och inte minst för de barn och de föräldrar som det här berör, att säkerställa verksamheten. I det fallet så är det att det här är en informationspunkt. Men är det som så att man inte finner det här allvarligt, så behöver man inte fatta något beslut. Och är det som så att man vill mörka för oppositionen, så givetvis får vi inte vara med när ni har de här mötena. Och det ser vi också väldigt allvarligt på. För det är som så att ärlighet varar längst. Och likaledes finns det en ambition givetvis att veta om vad skattebetalarnas pengar går till. Och alla vill givetvis att vi ska ha en bra ishockeyklubb i kommunen. Det är inte det det handlar om. Det handlar om att det är skattebetalarnas pengar, och vi har ett ansvar. Även vi i oppositionen. Men vi utstängs från information. Jag tror inte att du har utstängts från någon information, Christer. Absolut inte. Och backar återigen tillbaka bandet att vi skulle ha fått frågan om att ta hit Haninge Anchors. Däremot så har vi gett uppdrag till vår förvaltning att se över, på ett AU-möte, att se över situationen. Och det är den redovisningen som vi fick. Sen uppdagades det här egentligen via media då, och medias bild i torsdags. Det kom som en chock för mig. Det kom som en chock för Haninge Anchors. Det kom säkerligen som en chock även för vår förvaltningsledning. Men att dra förhastade slutsatser, jag delar din uppfattning att är det så att det här missköts, så ska vi naturligtvis ta tag och vidta de åtgärder som vi behövs. I första fallet så anser i varje fall jag tror att jag har i varje fall majoriteten med mig på att vi ska säkerställa verksamheten för 800 barn i vår kommun. Men i det läget så måste vi först utreda vad som har skett. Jag tog på eget initiativ telefonen och ringde ordförande i föreningen. Och det tror jag att du har alla möjligheter i världen att också göra, och få säkert en absolut samma redogörelse som för oss. De blev varse om det här i torsdags via två journalister som ringer. De agerar direkt. De har under helgen suttit i styrelsemöten. De har gjort en intern kontroll. De vill återkomma till oss i början på nästa vecka för en redogörelse. Innan vi har fått den redogörelsen så tror jag att det är väldigt vanskligt att sitta och spela ut vad orsak och regler gäller, och speciellt med konkurshot. Vi vet inte vad som har hänt. De har också utlovat att den här kommer att vara betald under nästa vecka, som Maria precis redogjorde för. Och det, jag tror att, det är, att vi är ute på lite hal is innan vi har all fakta på bordet. Och du stängs absolut inte ute. De kommer få alla dragningar i det här, Christer. Då måste jag ställa frågan. Får vi alla dragningar av er, men vi får inte vara närvarande när ni träffar Haninge Anchors? Är det så jag ska tolka? Christer, du får jättegärna vara med på mötet med nästa vecka med Haninge Anchors. Så fort du har tiden så kan jag mejla dig vilken tid och plats det är. Så får du mer än gärna medverka. Tack.
Då ser jag fram emot den inbjudan. Det andra som jag vill göra mycket klart för, att är det som så att man sätter någon i konkurs, så innebär det inte att man äventyrar 800 barnen. För det innebär att kommunen har då att ta hand om den verksamheten. Så man ska inte liksom misstolka det jag säger. Och det jag pekar på är det att kan man vara helig och ärlig, så kan inte det accelerera från 700 000 upp till över 1 miljon. Och det är där som man ska givetvis granska delen, och vill man få den granskad, då vill vi givetvis vara närvarande. Det är det jag har försökt framföra nu i några veckor. Christer, bara sakfråga men, och kunskapsfråga lite grann där. Sätter du en förening i konkurs och utesluts de ur allt seriespel, det spelar ingen roll vilken ålder de är. Så sätter du en förening så stryper du möjligheterna för dem att bedriva seriespel ända ner till 7-årsåldern. Så att det där får det vara. Men du kommer att få en kallelse till mötet. Du får jättegärna medverka. Det finns ingen som överhuvudtaget vill mörka någonting för dig, Christer, även om du vill göra de aspekterna. Så att det finns ingenting där, men vi bör lyssna på vad är det som har inträffat. Vi vet inte det riktigt än. Och innan vi vet det, så är i varje fall jag väldigt försiktig med att ta några beslut åt något håll. Ja, ordförande, det vi har sagt från vår sida är ju det att vi ville få informationen från Haninge Ankers. Det var därför på förra arbetsutskottet vi tog upp den frågan. Jag vill bara bli kantgöra den. Utan protokoll för sånt här. Ja, det är viktigt. Ja. Övriga frågor runt omkring Haninge Ankers? Så, då går vi vidare.